Hej och välkommen tillbaka. I den här videon så vill jag prata om någonting som jag tycker är viktigt men som ofta hamnar lite vid sidan av i akademiskt arbete, nämligen omsorg. Jag och ett par forskare till arbetar i ett projekt där vi har använt oss av omsorgsetik som ett viktigt perspektiv. Och det här är någonting som jag tänker också kan vara viktigt i undervisning och handledning. Så det här är ju inte ett nytt ämne och inte någonting jag har kommit på själv, utan det är någonting som fler än jag jobbar med och skriver om. Men någonting som jag på senare år har verkligen känt att jag vill försöka att integrera mer i det akademiska arbetet på något sätt. Och någonting jag vill göra mer av i min yrkesroll. I mycket av det arbetet som vi gör på universitetet så hamnar fokus ofta på prestation och effektivitet. Saker ska genomföras, dokumenteras och följas upp. Och det är ju inte konstigt i sig, det är så det är organiserat. Men det får ändå konsekvenser för hur vi som lärare och handledare bemöter studenter, men också hur vi bemöter varann som kollegor. Jag märker till exempel ofta när jag handleder en student att samtalet går in på saker som är tekniska, hur studenten ska göra för att texten ska bli godkänd och vad som är viktigt att göra rent formaliamässigt. Istället för att vi tar tillfället och pratar tillsammans om var studenten är i sitt tänkande och hur den kan komma vidare. Och ofta händer det här utan att jag ens tänker på det. Samma sak händer lätt i undervisningen. När fokus läggs på måluppfyllelse, examinationer, instruktioner, kriterier, deadlines istället för att handla om vad studenten faktiskt behöver för att förstå och att utvecklas i sin egen takt. När det här händer så finns det en stor risk att relationen mellan lärare och student eller kanske mellan handledare och doktorand blir i huvudsak instrumentella. Relationen finns där i första hand för att det ska produceras ett resultat. När det egentligen kan vara ett tillfälle där lärande verkligen tar form. Där misslyckanden och missförstånd får ta plats och där det inte är farligt att inte ha tänkt färdigt. Vilket förhoppningsvis leder till en ökad förståelse. När jag pratar om omsorg på det här sättet så menar jag inte att vara snäll eller alltid vara tillgänglig eller gränslös i mitt bemötande. Utan det här handlar om ett professionellt förhållningssätt. Ett sätt att möta studenter, doktorander eller kollegor där människan kommer i centrum och där relationen blir viktig. I praktiken så behöver det här inte handla om stora förändringar. Det kan handla om att skifta fokus från bara texten vi har framför oss och vad som är rätt och fel och vad som behöver göras för att den ska bli klar, till att ta tiden till studentens situation. Var befinner studenten sig just nu? Är hen stressad, orolig, osäker? Eller har hen fastnat i ett resonemang någonstans på vägen? När jag träffar studenter som jag handleder så brukar jag införa en liten check-in som jag gör varje gång vi träffas. Där jag använder mig av 3 olika frågor. Bara för att hinna stämma av vart studenten befinner sig just då. Jag brukar fråga: vad fungerar? Vad känns svårt? Och vad behöver du idag för att komma vidare? Det öppnar upp för studenten eller doktoranden, om man använder det i ett sådant sammanhang, att dela med sig av hur arbetet känns just nu. Och samtidigt så ger det mig en möjlighet att bemöta eller hjälpa studenten eller doktoranden att hantera det här som kanske känns svårt i tid.
utan att det ska behöva ta energi och tid av resten av samtalet. Där fokus då kanske faktiskt kan hamna på vad som behöver utvecklas i en text till exempel, utan att studenten har all den här oron i bakgrunden. Men det kan också handla om att skapa trygga och öppna samtalsrum där det är okej för en student att uttrycka sig även om den inte har kanske förstått ett begrepp eller det som är fokus just nu. Där det finns möjlighet att testa sina tankar tillsammans. Där det är högt i tak. Det vill säga där det inte behöver finnas färdiga svar. Där inte saker behöver vara rätt och fel. Och här märker jag att jag har blivit mycket bättre på att stanna kvar i situationer där osäkerhet uttrycks och där oro kommer till ytan, ju tryggare jag har blivit i mig själv i min egen lärarroll. Det här kräver inte mindre tydlighet och noggrannhet från min sida och kraven blir inte lägre. Tvärtom så krävs det ganska gott omdöme och att jag verkligen tar mig tid och sätter mig in i det som studenten har gjort eller det som den arbetar med. Men det professionalitet blir någonting annat än det vi kanske är vana vid. Samtidigt så vill jag vara tydlig med att omsorg i professionsutövandet som lärare på ett universitet inte kan hänga på den enskilda läraren. Om systemet i sig inte är organiserat på ett sätt som ger plats för omsorg. Det behöver ju fortfarande finnas både tid och stöd och rimliga villkor för oss som är lärare. För många av oss känner igen sig i risken att bli känslomässigt dränerade där vi vill finnas där för studenten. Trots att förutsättningarna inte riktigt hjälper oss med det. Där det är stora studentgrupper och ont om tid och mycket som ska göras. Om omsorg blir någonting som bara vilar på individen, då finns det en stor risk att det tar mer än det ger. Så därför handlar det väldigt mycket om också hur arbetet organiseras. Så som sagt, att arbeta ur ett omsorgsetiskt perspektiv som universitetslärare, det kan inte bara vara ett personligt ideal om det ska fungera i längden. Det behöver också vara en fråga om organisationskultur, ledarskap och arbetsvillkor. Så när det kommer till omsorg i det akademiska arbetet, det handlar ju inte om, tänker jag, att göra mer. Det handlar mycket om hur vi förstår vårt uppdrag som lärare och vad vi vill förmedla i vår undervisning och handledning. Och i slutändan handlar det ju mycket om vad vi har för människosyn och hur vi ser på lärande. Jag är intresserad av att veta var du kan se att det finns utrymme för omsorg i ditt arbete idag. Eller var det saknas och var du tänker att det skulle behövas mer av det. Om du vill får du jättegärna dela med dig i kommentarerna här nedanför. Gilla videon och följa kanalen så att du hittar hit tillbaka framöver. Tack för att du har tittat.